Netto Dörren. Hej, mitt namn är Kristoffer Janvall. Jag sökte en kollega till dig som heter Aron Andersson. Ja, men det är jag. Ja, så det är du. Ja, jag hörde inte vad du sa. Hej, Kristoffer Janvall heter jag. Jag gör en serieprogram som heter Samtal med samhället. Och jag är runt och kikar just nu på en massa såna här sidor ute på Facebook. Och då hade jag sett att du hade skrivit om någonting som heter Stöd svenska polisen här. Ja. Igår va? Ja. Och att de manipulerade fakta och spred konstiga länkar och sådär. Va? På vad sätt manipulerade de fakta, tänkte du? Det är ju alltså ett exempel med den texten. Ja, det var någon bild de har lagt ut där. Eller? Ja, ja, videoklipp hade använts. Man hävdade att det kom från ett tillfälle, men det gjorde det inte. Nej, men var det, hade de manipulerat bilderna eller var det inte verkliga bilder då? Från, eller var fel vid fel tidpunkt? Var det du menar, eller? Ja, det var ju inte bilderna i sig som manipulerade, utan det var faktan, alltså uppgifterna om bilderna. Ja, okej. Okay. Ja. Ja, men du, de här länkarna då, som man... Alltså jag har varit in och tittat på den där nu och det verkar vara så att de delar länkar till rätt många medier, även till etablerade så att säga. Nästan uteslutande etablerade medier har de delat länkar till. Ja, men jag fick intrycket när jag läste artikeln att de delade länkar till mera såna här... alternativmedia eller vad vi ska kalla dem för. Ja, nej, det står nog inte, men däremot så det vi gjorde var att vi tittade på vilka fler som har delat de här länkarna. Ja. Och skriver om urvalet som de har gjort. Och när man jämförde de här URL:erna som de har delat från den här sidan. Mm. Och titta på vilka andra sidor som har delat precis samma länkar. Alltså samma urval. Mm. Då är det sådana sidor som du nämnde. Alltså alternativ medier. De har ju sidor på Facebook också. Och de har delat samma länkar. Länkarna går ju sen till källor som Aftonbladet och SVT. Men om man tittar på urvalet alltså. Ja. Vilka länkar väljer de att dela? Jo, de delar precis samma länkar som vissa av de här alternativmedierna gör. Men på vad sätt belastar det den här sidan då, tänker du? Nej, sen så står ju det i stycket efter i texten att det går ju inte att dra några slutsatser om vem som ligger bakom den här sidan eller vad den har för syfte. Med anledning av det liksom, att de råkar dela samma länkar som någon annan. Det står ganska uttryckligen i texten att det går inte att dra några slutsatser om det. Men man måste kunna konstatera då att, att det är ett selektivt urval som ligger i linje med vad de här andra sajterna också delar. Och det är liksom det enda som står där i texten. Man kan inte vara en ren slump då, tror jag. Att man kanske är helt enkelt intresserad av samma sak, eller? Jag drar inga slutsatser åt det ena eller andra hållet. Nej, jag tror du gjorde det, för det gjorde ju hade gjort artikeln lite intressant i så fall. Nu blir du med som... För att jag har varit inne och tittat på den där. Jag tycker det är väl inget fel att stödja svenska polisen egentligen. Det gör väl alla just nu. Alla är jätteglada efter deras insatser i fredags, eller? Ja. Det är ju så att det är jättemånga som gör det, ja, absolut. Och det kan man ju, det kan man absolut tycka är något bra. De har ju liksom lyft fram att de har gjort väldigt bra insatser och sådär. Men det här handlar om var ju att, som vi ju ofta rapporterar om olika sidor på nätet, att här är något som har fått väldigt stor spridning. Men varför är det så höljt i dunkel vem som står bakom den här sidan? Ja, man vet alltså inte det. Det är inte känslan som ligger bakom. Det framgår ju inte vem som har skapat den. Den som har skapat den har stängt av den här meddelandefunktionen som finns på sidor på Facebook. Att man kan kontakta. Det går inte att kontakta direkt
den här sidan skapade. Och nu har ju SVT kikat på den redan för länge sedan. Och de har ju försökt nå dem under en tid genom att skriva kommentarer på bilder och sådär. Och inte fått några svar. Vissa av de här frågorna de har ställt har tagits bort och sådär. Okay. Och vi försöker också kontakta dem. Så, det handlar mer om att kanske vara lite vaksam. Att absolut, det är klart man ska kunna hylla polisen och sådär. Men vet vi egentligen vad syftet med just den här sidan är? De stöder polisen, men varför kan de inte uppge vilka de är som ligger bakom den? Nej. Så det var därför vi tittade på det. Ja, okay. Nej, för syftet verkar väl vara att stödja svenska polisen. Det är väl inget konstigt för sig, tänkte jag, när jag läste det här. Nej, och precis. Det kan man ju tycka. Absolut. Ja. Och om det är så att det inte är något konstigt i det, då kanske det är lite märkligt att varför kan man då inte vara öppen med att man gör det och vem man är och varför och sådär. Nej, okej. Okay. Jag förstår. Men det var det jag fastnade för, att du då hade skrivit att det delas konstiga länkar och sådär, men det var alltså inte så, utan vad jag förstod då, så delar de etablerade dem. Ja, majoriteten av artiklarna som de länkar till, det är absolut från etablerade medier. Så och det här med att de manipulerar faktor, det är ju kopplat till väldigt enskilda exempel när de har tagit klipp och liksom ur en kontext. Men precis, länkarna är egentligen inte till några konstiga sajter eller sådär. Nej, men då förstår jag bättre. Ja, men jättebra. Ja. Tack så mycket. Hej. Tack själv. Hej. Ja, hej.